Vad har varit roligast med att spela in den här filmen? Oj, det roligaste har nog varit att försöka att göra den här tillspetsade historien så trovärdigt spelad som det någonsin går. Det har faktiskt varit det roligaste och den största utmaningen. Mm. Hur är det att vara både bakom kameran och framför kameran i sin egen film? Jo, men det är bra att ha en regissör som man litar på. Det är intressant faktiskt att skådespeleri och regi ligger så långt ifrån varandra man kan komma egentligen. Det ena, om man är skådespelare, så handlar det väldigt mycket om att tappa kontrollen och att liksom bara vara i situationen. Och som regissör så ska man ha maximal kontroll. Mm. Så det är intressant att gå emellan så. Men jag tycker att det var roligt. Det funkar lättare, tror jag, i komedi än i drama, när man inte går lika djupt i sina känslor helt enkelt. För man är ju fortfarande arbetsledare. Men det var roligt, och det var roligt att jobba med Jonas, som jag känner sedan tidigare. Vi har jobbat med Offside. Ja, så att vi hade mina mesta scener mot honom, och det var skitkul också, tycker jag. Är det någon annan då som står bakom och styr och ställer när du väl är framför kameran? Nej, eller egentligen inte, utan det är nog jag som styr och ställer ändå. Sen kanske jag får en lite mer aktiv dialog med fotografen i synnerhet. Okej. Okay. Ja. Kan du berätta något roligt som har hänt under inspelningen? Jag kan ju säga att vi hamnade ju... Vi kuppade oss in på Allsång på Skansen i princip. Den liksom, när vi spelade in där, så visste de inte, och vi ville inte heller visa Jonas i kvinnokläder i det skedet helt enkelt sådär. Men vi lyckades göra det när de var backstage efter Allsången, och alla journalisterna var liksom och var intervjuade folk här, så då var vi uppe på scenen och lyckades göra det här utan att det var någon som såg. Ja, vad roligt. Ja. Vad var svårast med den här filmen? Det svåraste har nog varit det som jag sa där, att det är liksom så skruvade, jag menar bara storyn, att en snubbe i klänning och ska få jobb och de ska tro att han är tjej. Och jag gillar en realistisk stil, så det har varit det svåraste, att kunna göra de här riktigt drastiska situationerna med liksom trovärdig psykologi helt enkelt. För det är då det blir kul, tycker jag. Mm. Inte om man sätter på sig knashatten och spelar liksom sådär. Det, eller söker liksom komiken i det enskilda uttrycket. Så det har varit utmaningen liksom. Det svåraste. Ja, det är lite den. Hur var det att jobba med Jonas igen? Det var jättekul. Det var roligt när vi jobbade med Offside, men jag tycker det var ännu roligare den här gången nästan, därför att man lär känna varandra och man fördjupar samarbetet, man blir ännu mindre, vad ska jag säga, försiktiga med varandra i bästa mening. Så att, det var toppen. Mm. När får vi se en ny film av dig? Snart hoppas jag. Det beror på hur det här går helt enkelt. Men jag hoppas att kunna göra både komedi, och vi har dramaprojekt också sådär. Så att, men jobbar du på något av de projekt, eller är det något? Jag jobbar med olika saker faktiskt. Men när det kommer till långfilm just sådär, så har vi lite diskussioner, så jag kan inte säga att det är någonting som är helt givet. Det finns vissa saker som väntar på besked, ska jag säga, sådär. Så att det finns ingenting som jag kan namnge just nu. Jag skriver faktiskt för en Beck-film, men det ingår i, de kommer inte gå upp på bio, utan går det kommer, direkt till det, TV. Ja, precis. Ja, de är både populära här och i Tyskland. Så. Ja, precis. Du ska inte vara skådespelare i något, eller vad? Jag har precis avslutat ett skådespelarjobb där jag spelar i en barnserie för SVT, Barnkanalen. Jättefin dramaserie. Mm. Då spelar jag pappa till en liten kille och en tjej. Okay. Vad heter den? Den heter Bicyclo. Okej. Alain Darborg heter han som har regisserat den. Okej. Okay.